Under den senaste tiden har debatten kring Paolo Robertos bröstskämt blivit omtalad. I programmet Breaking News på Kanal 5 menade bland annat partiledaren Gudrun Schyman att skämtet var sexistiskt och Filip Hammar riktade kritik mot Roberto. Paolo har dock efteråt backats upp av profiler som Jessica Almenäs och Alexander Bard. Och nu ger sig också Malin Berghagen in i debatten och tar parti för Paolo Roberto. I ett inlägg på Instagram berättar Berghagen om Filip och Fredriks tidigare skämt om hennes fars påstådda bortgång. Hon menar vidare att duon sysslar med personangrepp. Filip Hammar menar dock att händelsen är utagerad och han tycker att det är tråkigt att Malin tar upp ett skämt om hennes pappa, något som hände för 16 år sedan.